Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller? Smakprovning, smakprovning. Ja, och en ny gäst i studion. Ja. Ny och ny, du har ju faktiskt varit med på en unboxing på en grill. Ja, faktiskt. Så helt ny är du faktiskt inte. Nej. Lite halvbegagnad. Ja, så kan man säga. Mm. Ja. Playa Bavaro, Pina Colada, ready to serve. Ja, Pina Colada, sånt tycker jag är gott. Mm, det är fint. Ja, jaha. Vart har du köpt den här då? Ja, sitter alla ner. Jaha, jag sätter ner nu då. Den är faktiskt köpt på Systembolaget. Oj, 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 oj. I Västerås. Oj, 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 nu har stora plånboken varit fram och vänt. Ja. Jaha. Och drabbar ingen fattig. Nej, 169 kronor kostar den här på Systembolaget. Ja. Ja, och det är... Hur stor var den här flaskan då? 70. En 70, ja. Tror jag. Ja, jag ser... Jo, där står det. Ja, det var en 70 på 14,9%. Mycket söt, fruktig, något simmig smak med tydlig karaktär av ananas. Inslag av kokos serveras med krossad is. Ja, nu har vi vanlig is, det får gå lika bra. Den kommer från Spanien. Färgen är gulvit. Doften, stor fruktig doft med tydlig karaktär av ananas, inslag av kokos. Smaken, mycket söt, fruktig, något simmig smak med tydlig karaktär av ananas och inslag av kokos. Råvaror, kokoslikör, ananasjuice, ljus rom, socker och mjölk. Okej. Producenten är Tavasa. Och angående den här producenten då. Tavasa destillerias är ett familjeföretag som och drivs idag av femte generationen. Första destilleriet öppnades redan 1847. Och en liten kul grej. Visste ni vad Pina Colada? Vad betyder det? Det är faktiskt hackad ananas på spanska. Drinken skapades av bartendern Ricardo Garcia på hotellet Caribe Hilton i Puerto Rico. Ja. Mm. Det är lite kul att få reda på lite sån där lite historia om saker och ting. Ja. Mm. Ja, men nu var det ingen... Ja, just det. Kocken har inte varit framme idag. Nej, så var det. Ja, men... Oj. Får jag be om största möjliga tystnad? Så där fick vi lite... Ljuvlig musik. Ja. Så vad det här luktar då? Åh, mamma mia, ja, det luktar verkligen som det ska. Mm. Har du ruskat om den här? Ja, men ruskar man en gång till då? Ja, kanske det. För just såna här ska man ju gärna ruska om. Ja, det här blir spännande. Det här kan vara en favorit. Vad ljus den var. Ja. Väldigt vattnig tyckte jag. Ja, jag såg det. Undrar just om den har blivit riktigt blandad, ja. Jag tror inte det. Nej, jag börjar bli misstänkt att det inte är så. Vi får nog nästan tömma det där glaset och ta ett glas till. Ja. Ja, vi säger väl en skål på det då. Skål. Ja, det slank ner fort det. Den var nästan lite... Ja, det känns att den är nästan lite vattnig liksom och lite spritig i smaken kan jag tycka. Men det var inget fel på smaken. Nej, den smakar ju verkligen det de beskriver. Mm. Den saken är säker. Så, helt okej så. Men, ja, vi får ta ett glas till då så. Ja. Får vi se om det har varit bättre när den har varit riktigt omruskad. Mm. Det är nästan man skulle ha hällt över lite i en
ja, sån här shaker. Ja. När det är sån här så kallad, ja, likör eller vad man ska kalla det för. Jag märkte flera gånger att vissa är sådär. Och sen när man har tagit lite genom skakan, då kan det bli bättre. Ja, jo, det har jag också märkt. Ja, ja, vi gör ett nytt försök då. Ruska lite till då. Så. Ska vi se om den... Nej, jag tycker den ser lika ut ändå, ja. Oj. Den har varit gulare. Ja, det är nog kanske. Ja, kanske lite. Lite bättre. Mm. Ja, vi säger skål igen. Ja, skål. Ja, vart nog bättre. Nu är den bättre, den är mer krämig, det känner jag. Nu är den som den ska liksom. Mm. Så ett tips, häll ur lite ur flaskan och ruska om den. Det har varit ju mycket bättre nu. Nu dricker du ur hela glaset. Mm. Men vi ska ju skåla också i slutet på videon. Ja, igår har jag fyllt på lite tid. Jaha, du tänker så. Ja, ja, ja. Och det är nog lördag kväll. Ja, jo, det är sant. Ja, men det var väl egentligen allt för den här gången, tror jag. Ja, ja. Med betyg. Ja, betyg ska vi sätta. Vi får börja den här gången. Ja. För att vara en pina colada, jag är ju ganska förtjust i pina colada, men jag tycker inte att det är, tyvärr, en av de bättre pina colada som jag har druckit. Men ja, en sexa ger den. Jag är nog beredd på att hålla med där. Faktiskt. Ja. 5,5 skulle jag säga. Men den har smaken, men det känns som att den känns lite mesig i smaken. Den liksom framträder inte riktigt och sen är den lite för... Den känns nästan lite för spritig fast den har så pass låg alkoholhalt. Jag håller med. Ja. Så, ja. Men den var inte äcklig. Nej, det är den inte. Alltså, den är ju god. Mm. Men jag har druckit sådana som har varit godare, om man säger så. Mm. Skulle vi rekommendera den till folk? Ja. Ja. Eller? Jo, ja. Om man inte är kinkig. Om man inte är kinkig, om man vill ha en pina colada och om man inte hittar någon annan pina colada som man vet är godare, så då skulle jag varmt rekommendera den här. Ja. Så är det då. Mm. Ja. Men det var väl egentligen allt då. Ja. Ja. Kul att du tittade. Och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna tillbaka. Och trevlig helg på er. Skål! Skål.